Ajabaja, var är ni? Har ni sprungit här förbi? Leta, leta överallt, borta. Ajabaja, är ni här? Är ni bakom hörnet där? Leta, leta överallt. Titt, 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 titt. Aja, aja, var är du? Du var här, var är du nu? Aja, aja, var är du? Borta. Är du gömd i lådan här? Eller under filten där? Är du gömd i lådan här? Baja, baja, var är du? Finns du här? Var är du nu? Baja, baja, var är du? Borta. Är du bakom denna dörr? Där du gömt dig en gång för? Är du bakom denna dörr? Yeah.